Tack så mycket för det baktipset. Idag är världsautismdagen, en dag som utlystes av FN för att öka medvetandet och förståelsen för personer med autism. Vi gästas av Karin Kajen Andersson, vars son Alfred har autism. Hon ska berätta hur det är att leva med en nära som har autism. Ja, men Alfred är oerhört musikbegåvad. Det är han. Ja, vi kollar en snutt på hur bra han är. Kom och visa alla som tittar. Titta. Där har du. Kan jag prova? Varsågod. Där ja, vi börjar med att säga hej Alfred. För vi vet att du gillar Nyhetsmorgon. Vi vet att du tittar nu. God morgon. Det säger vi också till mamma Karin. Hej, hej. Tack. Du, vad fint att du är här och att vi fick se ett litet klipp som Alfred ville visa upp för oss. Ja, han var jättetaggad. Tyckte det var superkul att spela in till Nyhetsmorgon. Ska vi berätta lite om hans musikalitet först? Ja, musik är Alfreds språk. Mm. Alfred har autism men också en språkstörning som gör att han kommunicerar på väldigt många andra sätt än bara det verbala. Och musik är verkligen hans grej. Han har i det närmaste absolut gehör och lär sig instrument själv. Och lyssnar och spelar precis hela dagarna. Och lägger stämmor och tar ut melodier. Och... ja. Och är den begåvningen så pass att det skär i öronen om någon sjunger falskt? Oh ja. Det har vi upplevt ganska många gånger. Det har inte varit succé varje gång vi har sjungit godnattvisor eller ska sjunga med så glatt och käckt i ramserna. Eller när han har varit suttit på förskolan och de andra barnen ska ha uppvisning och sjunga så har han... och täcka för att lyssnar inte han på Mello i år? Inte han faktiskt. Lilla syster däremot har varit med. Ja. Ja. Precis, det finns en lilla syster med i bilden också. Precis, Betty. Ja. Men ska vi ta det från början? För att ni misstänkte redan från tidig ålder att det var någonting som inte riktigt stämde överens med de andra barnen. Ja, precis. Det är svårt att säga det där tidig ålder. Vissa barn märker man ju direkt på när de kommer ut. I form av bristande ögonkontakt och sånt där kan man se ganska snabbt. Men för Alfred så blev vi uppmärksammade när han var 2,5 från förskolan för att han inte interagerade med andra barn. Mm-hmm. Så han hade tidigt haft ett väldigt utvecklat språk och varit väldigt kommunikativ och sådär. Men just i samspel med andra barn så märktes det att han var helt enkelt inte intresserad av vad de höll på med. Vuxna kunde han tycka var kul men annars så körde han sitt eget race. Så då började vi undersöka det på en gång och satte igång utredningsprocessen som ju tar väldigt lång tid. Mm. Så det var när han var 2,5 och sen när han var 4 så fick han sin diagnos autism i barndomen. Mm. Och nu är han 8, va? Precis, och fyller 9 i sommar. Och har han, alltså det sociala samspelet kräver ju viss kodning, hur man ska bete sig och så. Ja. Har han lärt sig det? Det är ju ett pågående jobb. Förstås, och så är det ju för oss alla. Vi har ju enormt mycket oskrivna regler. Att bara gå på stan, nu är det inte lika svårt i pandemin, men i annat fall att gå på stan och träffa en bekant och veta på vilket sätt man ska hälsa. Ska man skaka hand? Ska man vinka på håll? Ska man ge en kram? Sånt där omringas vi av hela tiden. Mm. Och för en autist så blir det här särskilt utmanande att veta vad ska man göra när det ringer på dörren och vi får gäster hemma. Hur beter man sig och vilka saker säger man och inte? Så det här är ju färdighetsträningar som vi har jobbat med konstant egentligen och gör fortfarande. Intressant som anhörig också att tvingas formulera sitt beteende i vardagen. Man måste ju tänka efter med precis allting och dekonstruera precis allting som man tar för givet och som man tänker att så här är samhället uppbyggt och det bara är så. Så kommer en person bredvid och som tycker att de här reglerna som ni har oskrivna, de här procedurerna som ni gör och stå i kö eller hur man beter sig när man går på toaletten och vilken ordning man gör saker vid matbordet, det är inte självklart för mig. Och då får man börja ta bort de pusselbitarna själv och försöka se från samma perspektiv. Mm. Det är en otroligt värdefull läxa. Ja, för vad möter ni? För att när vi ser Alfred så ser vi ju inte att han har autism. Så utifrån så kan han ju upplevas då kanske bara som en stökig kille som ni inte har koll på. Mm. För att ni inte går in direkt och bryter om han får något utbrott eller hur han nu agerar. Nej, men precis. Och så är det ju att det är ju
en osynlig funktionsnedsättning väldigt ofta. På Alfred är det ju ändå väldigt tydligt, speciellt i med hans språkstörning. Men man ser också med hans väldigt yviga rörelser och han trudeluttar alltid på någonting och sådär. Men det är ju otroligt mycket fördomar just kring det och hela MPF-spektrat, just för att man ser ett barn som man tänker ska agera på ett sätt och bete sig. Och ofta som vi ser på barn att de ska vara lydiga och uppföra sig. Och sen så gör han inte det. Och då är man ganska snabb med att stämpla någon som bortskämd eller bråkig eller ouppfostrad. Mm. Nej, det finns ju en syrra med också. Det kan jag tänka mig som förälder är problematiskt. För att en autistisk son kräver ju väldigt mycket tid. Som kanske tas från syrran då. Absolut. Hur har ni dealat med det där? Alltså nu är ju Alfred är vårt första barn och lilla syster Betty är 2 år yngre. Så hon har ju liksom fått vara med på hela resan. Så vi har ju ett och samma föräldraskap gentemot dem båda. Men sen är vi också väldigt tydliga med och pratar väldigt öppet till Betty, som är en otroligt klok tjej, kring vad autism är. Och att Alfred behöver vissa saker som hon inte har samma behov av. Och att det som är rättvist är inte alltid att få lika, utan att rättvist är att få det som man behöver för sin situation. Mm. Och då är det så att Alfred behöver mer många gånger. Och hon köper det på ett fantastiskt fint sätt. Och ja, hon förstår det trots att hon är så liten. Hon är den första fram att hjälpa och stötta. Vi har också med oss Ulla Adolfsson som är ordförande för Autism- och Aspergerförbundet. God morgon och välkommen till oss. Vilka frågor skulle du säga att det är era medlemmar driver idag? Våra medlemmar, vi driver alla frågor som existerar i samhället egentligen. Men väldigt viktiga frågor är kunskap, att det ska finnas kunskap i samhället och bland yrkesverksamma och beslutsfattare. Vi tycker att det är väldigt viktigt med skolan, en skola som fungerar, så det är frågor som medlemmar driver. Socialförsäkringssystemet är också viktigt, det här med aktivitetsersättning, sjukersättning, hälso- och sjukvården och LSS till exempel och annan lagstiftning som kan stötta personer som har autism eller deras familjer. Din son som för övrigt också heter Alfred. Han är nu i 40-årsåldern, va? Han fyllde 40 för ett par veckor sedan. Ja. Ja, så du har ju koll på hur utvecklingen, samhällets kunskap och samhällets attityd gentemot autistiska barn har utvecklats under den här tiden. Kan du berätta om det? Ja, Alfred, han var ungefär 10-11 år när han fick sin diagnos autism. Han har flera andra funktionsnedsättningar också. Och det har ju hänt jättemycket på de här 30 åren. Vi har ju en kunskapsutveckling som egentligen är enorm. Det forskas mycket och yrkesverksamma vet mer. Allmänheten och vi vet mer än vad vi gjorde för 30 år sedan. Men samtidigt så är det ju väldigt viktigt att komma ihåg att vi kanske vet väldigt lite och det finns väldigt stora brister på kunskap på vissa håll i samhället. Mm. Och idag är det ju enkelt att hitta information och vi har ju också en bra lag som heter LSS-lagen som kan ge stöd. Men vi ser också då att det är försämringar och om du, både det, de här områdena som jag pratade om tidigare, men om man pratar om attityder så finns det ju både nyfikenhet och det här att man vill veta, men det finns ju också ifrågasättande från många håll i samhället. Och det är ju väldigt tufft. Mm. Det är tufft. Kan man få, Kajan, på väldigt kort, på 10 sekunder, ett råd hur vi ska förhålla oss till när vi ser ett autistiskt barn? Öppenhet och flexibilitet. Och förstå att man fungerar väldigt, väldigt olika. Mm. Då lär vi oss det. Det gör vi definitivt. Tackar dig, Ulla, och tack till Alfred också.